Tjena Sara, Jakob här. Hej. Det är inte så bra. Vi är mitt ute i ödemarken och turnébussen har pajat. Kudjo? Nej, men han var bra. Men du måste hjälpa oss, för vi vet inte var vi är. Vi såg någon kvarn här och... Hallå? Hallå? Shit, batteriet. Fan. Men kan du inte kolla kartan som ens ritar då? Chabus. Anders Kjellin, är du jävlen? Nej, jag är hans ställföreträdare kan man säga, som en liten prao. Han är ju hälsat på lite släkt i Gullbrandstorp, det är därför. Alltså, varför har du tagit hit oss? För att jag aldrig får följa med på turné. Ja, då förutom som förinspelad videoprojektion. Så därför har jag beslutat mig för att göra ett tävling lite mer... intressant. Istället för att bara kämpa om äran som du först var tänkt, så ska ni nu kämpa om er själ. Och inte nog med det, för varje deltävling som ni förlorar, så ska ni dessutom få ett litet straff. Straff? Just det, ett straff som publiken har varit med och valt ut. Tack så mycket förresten, bra jobbat. Alltså, vi kräver en rättvis domare. Det får ni inte. Jag har nämligen redan valt ut en lämplig domare. Vem då? Ni får 4 av de 7 dödssynderna. Girighet. Frosseri. Vrede. Lättja. Så, rusta er för strid. Släpp ut mig! Jag vill slåss! Du behöver inte slåss hela tiden. Jag får byta rum, det ringer om väggarna här! Nej! Det är inte hända!